skulle du göra med stor utanför din dörr och ringde på? Vad skulle du göra om jag stod utanför din dörr och sa att jag ville leva med dig resten av mitt liv? Skulle du då öppna? Skulle du då gömma dig under sängen? Ja, nu står jag här utanför. Varför kan vi inte bara leva med varandra? Jag vet att du har ett liv helt olikt mig. Jag vet du har en brud helt olikt mig. Jag vet att det finns en massa skäl för att du inte kan vara med mig. Men jag bara undrar, saknar du mig? Nej, thank you.